Ja, jag tycker att vi har varit riktigt duktiga här på Heats for Kids och grilla våra gäster. Men jag fick ju känna på det där och efter reklamen i alla fall, då blir det mer Heats for Kids. Det blir utmaning och vi ska kolla roliga grejer som har hänt. Så stanna kvar, för det kommer mer. På äventyret. Gör du stolta nu, pojk! I havets djup. Välkomna till den stolta staden Atlantis. Möt hjältarna. Hur kan ett sånt kap vara singel? Vi ska rädda Atlantis! Nu börjar likna något. Atlantis. Nu på VHS och Disney DVD. Kapten Krok är tillbaka. Disneys senaste biosuccé, Peter Pan. Tillbaka till landet ingenstans. Pappa! Och du kan få en av 8 äventyrslyssna figurer från filmen. En i varje Happy Meal. Bara på McDonald's. De är mjuka och kramiga. De är gulliga och gosiga. De är världens absolut mest bedårande djurungar. Och nu för första gången kan ni sitta hemma i vardagsrummet och titta på deras tokiga upptåg och dråpliga äventyr. Vi presenterar Baby Animals. 3 actionspäckade videofilmer gjorda av prisbelönta filmare med helt oemotståndliga huvudrollsinnehavare. Kattungar lär sig anfalla. Nyfikna valpar lär sig jaga. Och lurviga teddybjörnar från hela världen. Filmerna är värmande, lärorika och underhållande. Och det kommer att ge familjen flera timmars skoj. Ni kommer att vilja se filmerna om och om igen. Visste ni att kissemissar ser 6 gånger bättre på natten än vi människor? Eller att det inte finns några leoparder som har samma fläckar? Allt detta och mer hittar ni i Baby Animals. Barn i alla åldrar kommer att få en upplevelse de aldrig glömmer. Lär er varför små kissemissar spinner, medan stora katter bara ryter. Med alla dessa djurungar i närbild kommer ni att vilja sträcka ut handen för att kela med dem. Hela familjen kommer att falla för Baby Animals. Och beställer ni nu får ni också tillfälle att köpa en fjärde video, Småbarnsprat, för endast 99 kronor. Här får ni se och höra en helt otroligt söt björnunge säga sina första ord. Andlöst kommer ni se på när en nyfödd hjortkalv tar sina första vingliga steg. Beställ genast denna underbara serie till hela familjen. TV-shop sitter beredda att ta emot ditt samtal, så ring numret du ser i skärmen nu och beställ Baby Animals till ett extremt lågt pris. Ni får alla de 3 videofilmerna, kattungarna, valparna och teddybjörnarna. Och glöm inte att fråga efter vår fjärde video, Småbarnsprat, för endast 99 kronor. Ge någon en gåva fylld av glädje och skratt. Ring numret ni ser i rutan nu och beställ Baby Animals till vänner och familj redan idag. Ring nu! Vänta, vänta, Shrek! Snart är den här. Shrek som nu har blivit ännu bättre med massor av extra material. Cool. Den 20 mars kommer något stort. Shrek, årets familjekomedi på video och DVD. Häng med oss här på TV3 varje morgon på lite skoj. Mycket skratt. Hur att jag är din... Men. Och massor med tecknad magi. Så krascha ner i något mjukt. Varje morgon måndag till söndag, Barntrean med Disney här på TV3. Wow, det är cirkusen! Följ med Quasimodo och alla hans vänner. Hit med den, min vän! När en cirkus kommer till stan. En helt ny långfilm fylld med överraskningar och magi. En applåd! Walt Disney Pictures presenterar Ringaren i Notre Dame 2 nu på VHS och Disney DVD.
Fantastiskt vad man kan få ut ur ett Happy Meal. Ett av 8 knasiga monster just nu på McDonald's. Blir ni färdiga i tid? Får alla massor av guld. Annars krokodilerna. Nu är de tillbaka. Asterix och Obelix. Obelix! Hallå! Jag kan ha överdoserat lite. På nya spännande äventyr i Egypten. Asterix och Obelix, uppdrag Cleopatra. Biopremiär 22 februari. Kellogg's nya hemliga vapen är redo att kombinera dina favoritflingor från Kellogg's med mjölk i ett läckert mellanmål. Kellogg's Cereal and Milk Bar, energi i flickformat. Ett krispigt mellanmål från Kellogg's. Så när du blir sugen, ta en Kellogg's Bar. När de kommer. Digimon. Digimon. Vad tyst, man. Tillbaka till stenåldern med dig. Digutvecklas till champion. Det är nästan. Mästarna av transformering på båda sidor om det goda och onda. Och de behöver verkligen din hjälp. Digimon, du är champion. Digimon, digital monster. Digimon, du är champion. Digimon, varje dag här på TV3. Digimon. Historien bakom Stålmannen. Möt Clark Kent som tonåring. Redan som ung upptäcker han sina övernaturliga krafter. I didn't dive in after Lex's car. It hit me at 60 miles an hour. Does that sound normal to you? Och får lära sig om sina svagheter. Give anything to be normal. Och möter sin kärlek. Smallville, söndag 19.00 här på TV3. Är det blått ljus hela vägen till McDonald's? För nu finns en av 8 blåa smurfar i varje Happy Meal. Träffa Oliver! Yeah! Och hans nya roliga kompisar. Jag är Ignacio Alonso Julio Fredrico del Tito. Följ med Oliver på spännande äventyr. Kom igen, Tito. Mitt i den pulserande storstaden. Sluta tjata, kvinna, jag kör ju! Häng med i Disneys klassiker. Det är svårt att hålla kollen på någonting när man håller på att bli grillspett, va? Oliver och gänget, nu på VHS och Disney DVD. Nu är de här, popgruppen Emma. Nu finns den i din skivbutik. Popgruppen Emmas debut-CD. Köp den idag. Se upp. Monsters i hårträning. Bort med placken. Hemska monster har inte plack. Varning. Barn på rymmen. Vissa. Vi har en plan på gång. Från skaparna av Toy Story och Ett småkryps liv. Monsters, biopremiär 8 februari. Alla talar svenska. Oh. Svenska lek- och länsspel för PC. Från 99 kronor. Kellogg's nya hemliga vapen är redo att kombinera dina favoritflingor från Kellogg's med mjölk i ett läckert mellanmål. Kellogg's Cereal and Milk Bar, energi i flickformat. Ett krispigt mellanmål från Kellogg's. Så när du blir sugen, ta en Kellogg's Bar. Flickan på bilden heter Emilia. Hon och hennes kids är jätteglada. De hoppar, dansar och skuttar så glatt. De håller på med ett nytt tv-program som heter Hits for Kids. Och så blir det gäster förstås. Emilia är programledare och kidsen är, ja, kids. Glöm inte att titta på Hits for Kids nu på lördag och söndag!